har kommit in i staden. Det gör så att man blir infekterad och det lever på blod. Sir! Sir! Vi måste gå bort här! Alltså, vi måste utrymma det här stället! Fort! Det har kommit en infektion i en av våningarna. Zombiesarna! Det snabbt. Vi står där med fan anfallen! Kom nu! Jag vet inte, det går inte! Kom igen! Infektionen där inne! Shit!